Okej, välkomna till våran kanal Team Lost. Idag ska vi göra Death by Burpees. Kommer bli jobbigt. Vad är det för något? En burpee på en minut. Och sen så lägger man två burpees på en minut och så ökar man hela tiden. Mm. Så minut en gör man en burpees, i minut två gör man två, minut tre tre och så vidare. Och så minut 15 gör man 15 burpees. Så vi får se hur långt vi orkar. Vilan blir mindre. Exakt. Mindre vila för varje gång. Mm. Spännande. Så vi kommer köra med klockan här. Så ni får följa med. Ja. 8, 7. Kör vi. 5. Nice. Okej, nu i början så blir det lite soft. Första minuten var en burpees. Minut två kommer vi köra två. Så du hinner byta om och häng på. Vi kan passa på att berätta var vi är någonstans. Var är vi? Kroatien! Vi är i Kroatien på Lost Villa. Ni som inte har varit här, ni behöver åka hit. Fint. Jättefint. Nu är det typ den 11 oktober och det är 25 grader. Sol. 10 sekunder kvar. Två burpees. Oj, jag är redan trött. Väntar vi in minut tre. Vi kommer göra tre burpees. Mm. 30 sekunder. Som ni ser så blir det mindre och mindre vila. Och min förhoppning är att kunna köra 18, men jag vet inte om det är vågat. Vi får se. Fan, jag har klarat 18 innan. Sist vi körde så tror jag klarade, var det 16? Ja, nu är det 16, sist. Men nu har man gjort lite burpees sen där, så jag hoppas att man har blivit bättre. Oj, kommer det inte. Tre. Okej, nästa minut är det fyra. Ja. 35 sekunder. Det blir lite knivigt eftersom vi startar på minut 0 och göra en burpees. Då blir det ju 5 stycken på minut 4. Så man räknar plussen hela tiden. Ah. Okej, nu kör vi snart igen. Hur många är det? 10 sekunder. 5 stycken. 5. Thank you.
det blir varmt. Nee, nästa gång. Jag har bara ett par gedanken gemacht. Vi brauchen auf jeden Fall noch eine bass drum. Are you ready to celebrate the bass drum? Oh yeah. Scooter. Yes. Finch. United. Bass drum.
När man inte hinner på en minut, då är man klar. Så att 10 sekunder kvar. 14 nästa. Every day we wanted to be high, high and tired.
Okej, vi är klara. Båda gjorde 20. Kameran dog 2 gånger. Inte bra. Ja, det var ju synd. Vi får räkna på hur många kameran missar och lägga in det. Sjukt bra jobbat. Okej. Hoppas ni kör det. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera. Tryck på ringklockan. Skriv en kommentar. Hur var passet?